Nu är det raketfight. Raketfight! Nej! Nej! Tjena allihop och välkomna till Tipspelar. Idag så hoppas jag att vi inte blir arga. Och att vi spelar lite Overwatch. Räcka lite. Och det kommer bli fett. Kommer förhoppningsvis köra lite mer Pharah. Alltså jag är lite sugen på... Jag tror att det är... Det är det här skinnet som jag skulle vilja ha. Kosta vad? Unlock. 250, men lätt. Det är ascoolt ju. Och jag har guld. Vapen. Jag gillar den här processen. Jag tycker den är coolast alltså. Ska vi spela lite. Förhoppningsvis så har vi ingen som bajsar på oss. Och om det är någon som bajsar på oss så kanske man gillar sånt här. Så man kanske inte är into scat. Googla inte det. Jag vet, det är konstigt. Det här kommer bli en bra match, det är jag säker på. Nu kör vi, nu är det dags för lite bra humör. Oh shit, vilken nade alltså. Alltså jag känns ju som att jag är ganska bra med skada alltså. Tyvärr så har de en senjata. Nej! Jag klantar mig. Ja, jag gjorde inte så mycket skada. Oh, vad en Zarya. Oh, Zarya carry. But they got the point. Det är okej. Okay. Jag tror att vi kan ta tillbaka den ganska enkelt. Speedweet. Senjata plus McCree alltså. Det är ju Pharahs typ värsta mardröm kan man ju säga. Vars är minidivan? Haha, he hoppade down. Lol, I'm going after him! JK. Jag ska hoppa in efter han. Kul om jag hade missat trappsatsen där. Yeah, I'm thinking about letting them in, yeah. In here on the right, maybe. Yeah, I'm here on the right. Don't use that. I'm so far. They have Zarya, I think. Yeah, just get back at that. Vars är det där? Nu är det raketfight! Raketfight! Nej! Nej! Åh, jag förlorade. Det är dags att avinstallera. Förlorar man en match mot en annan Pharah så är det common courtesy. Det är bara att avinstallera direkt. Alltså. Det vet alla. Det är ingen idé. Min ultimat är laddad. Oj, wow, you guys are so good. Can I add you guys as friends on Facebook? I don't know. Oh, mommy. I kind of want to let him in here so I can barrage. Do you have a bubble? Save a bubble for me, man. Coming for you. Ready? Ready? Yeah, I mean, I'm going in. Oh, wait, though. Tiban! Kör! Hej Zarya! Du är så söt och gullig! Det var mitt play of the game då. Damn! He got me! Han fick mig bra alltså. 3 mot vad fick jag? Ja, alltså jag gjorde ju säkert mer skada alltså. Försökte... De rör var ju liksom fast i det där hålet. Holy shit. Jag gillar att det är, de är liksom, det är ingen som är feg här alltså. Sen is 1 HP in the back. Damn. Nej, de fick ut sin ult.
Nej, det var ju bra. It's huge! It's huge! It's huge! Goodbye. I didn't wanna live on that planet anymore. Alltså jag är på ganska bra humör alltså. Det känns som att den här kameravinkeln, det är det som gör det. Att man ser, det ser sexig ut alltså. Med en stor snorkråka i näsan. Så att, alltså guldvapen på Farah. Mm, det här skinnet. Mm, 10 av 10. Skulle säga att det gör ändå 10% mer mental skada. Eller vad säger ni? Den här banan är lite mer öppen, så det här är nästan lite mer läskigt att flyga omkring som Farah, men jag säger som Peter Gide hade sagt, YOLO. Oj, är alla där borta? Jag vill bara flyga upp över himlen och skjuta dem typ så här. Och jag missade ett skott men gjorde 11 till min ulti charge. Kree 1. Yeah. Nu är det... Men stå still! Ja då! Låter jag som arga spanska män. Point. Oh yeah. I'm gonna go to point. Det är ju lite kul att vara på pointen. Det glömmer ju folk verkligen bort. Jag har lärt mig att alltså är det någon som siktar på en. Farah coming to point. Oh, mamma! Oj, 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 deras Anna är ju guden, alltså är det dunderspelare eller? Kanske om där är någon fyra. Shout out! Nice, avenge. Our avenge. Woo! Hej! Nu ska jag skjuta den här Zarian. Du skulle aldrig ha kommit hit. Just det, du skulle ha stannat. Zarian är skitbra faktiskt alltså. Vårat lag. Nu är det någon som har gett upp också. Det vill inte dö här kan jag säga. Jag vill låta dem. Om man... Kan jag få träffa? Hur svårt är det? Ja! Nej! Kom hit då! Kom där. Nej! Nej! Ressa mig då, Mercy. Du gillar ju mig. Jag tänkte jag skulle ulta där och vara lite cool. Nej, ja, let's just group up here. Det är så kul att spela Farah, för jag spelar den här typ aldrig alltså, så att nu är jag inne i ett Farah-mode. Watch out, they do have Farah, så. Nu kör vi. Jag måste tillbaka. Tristan går back, ni som här, bara behind you. Yep. Yeah, she walked away. Kom igen! Nej! Det är sämst! Nej, alltså det är ju... Nej! Woo! Vi är tillbaka! Mercy ska smaka! Jajamän, Mercy. No hit. Ah, nej. Jag hade inte skott i min. Jag måste bli lite bättre på flera Farah. Det är ju bra att Victoria köpte guldvapen till det här. Då lär man sig liksom. Jag tror vi vann. Inte dåligt. Alltså jag hade varit glad om jag får pleb of the game. Det hade ändå varit någonting. Ser ju riktigt cool ut. Alltså possessed som en onding. Nej. Skitsamma alltså.
GG säger jag bara. GG's vart kastade i chatten. Här kommer jag in och bara hjälper till lite. Ja, lite. Ja, det var en bra, grym match alltså. Bra flow. Kanske vi har tvättat bort den där lilla arga förra matchen som jag hade. Så att om ni vill se den så kanske förhoppningsvis så blir ni inte rädda för mig. Jag är snäll i vanligt fall. Jag lovar. Glöm inte att dra en like. Är ni inte prenumererade ännu på Tapespelare så dra en prenumeration och logga in och skaffa ett konto om ni inte har det. Jag förstår inte. Varför fel på det? Varför har du inte gjort det ännu? Ja, jag tänker på dig. Just dig som tänkte bara, men jag ids inte. Jo, det ids. Det tar typ 2 sekunder. Sen har YouTube alla din information i hela världen. Kolla inte på ranken, ha det så gött och så syns vi i nästa video.